Hej allihopa och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Och jag antar att ni redan har listat ut vad den här videon kommer handla om. Det står ju såklart i titeln, men det här är vad jag vill uttrycka om i detta nu. Det här är faktiskt något av det största som någonsin har hänt mig under hela min YouTube-resa. Tack vare dig, alltså du som kollar just nu. Utan dig hade vi inte lyckats. Utan det är inte bara mig det handlar om, utan det är även tack vare er alla som har kollat på min video när jag berättar den goda nyheten om Jonas graviditet. Och den har nu över 26 400 visningar, vilket är bland det sjukaste jag har varit med om sedan jag startade här på YouTube. Och att min video skulle komma ut och bli så viral, att den skulle nå så många visningar, få så positiv respons och allting. Men jag gjorde ju inte bara för att just fiska visningar, utan jag är en sån här, jag vill uttrycka mig exakt hur jag tycker och tänker. Och nu vill jag verkligen komma ut med den här videon, med att berätta den glada nyheten såklart. Jag är fortfarande glad för Jocke och Jonas skull att de ska få ett till barn. Men att jag vill verkligen säga ett stort grattis till dem. Det är så jag fungerar. Jag kommer alltid att vara så. Att leverera bara kärlek och glädje till folk runt omkring. Och nu vill jag säga det just i den videon. Jag vill bara säga stort grattis till Jocke och Jonas. Så det är inte bara just för viewsen. Utan jag vill inget annat än att visa att jag är en kollega. Jag är en familjemedlem med alla YouTubers här ute i Sverige. Jag vill bara visa att jag är en god vän. Och jag vill ingen mer än annat att bara uttrycka exakt vad jag känner och vad jag tycker. Så den videon, det liksom fortsätter växa. Det har inte hunnit gå 3 dagar så jag la upp den. Och den är liksom snart upp i 30 000 views, vilket, ja, jag är paff. Jag är mållös. Jag finner på riktigt inga ord över hur glad jag är, hur tacksam jag är, hur mycket det värmer här inne i själen av att få sån positiv respons på ett videoklipp. Och det är liksom inte långt klipp, utan det är en kortfattad video över att jag ville berätta den glada nyheten, och så vill jag även säga ett stort grattis och hur mycket man är glad för deras skull, för hur mycket de har gått igenom med åren. Jag förstår ju såklart att det har inte varit en dans på rosor för de två, Jocke och Jonna då. Men att de ändå har ställt upp för varandra, de har varit för varandra, de har backat för varandra i liksom ur och skur. Och jag förstår också att de har varit i svackor båda två, men att de ändå håller ihop. De är liksom ett dream team. Och så bara när de fick Luna Bell, det fick de att liksom växa anlitningen till 110 för varandra. Och nu bara att de ska få ett andra barn igen, det är stort. Det är stort för dem. Och det är så himla roligt. Man blir så himla glad över att de är en av Sveriges bästa YouTubers. Och nu ska de alltså få sitt andra barn. Och vi alla finns för dem. Vi ska backa Jocke och Jonna i allting. Vi ska verkligen finnas där. Ge mycket kärlek. En stor familj. Vi ska alltid finnas för Jocke och Jonna. Och nu såklart, det kommer inte vara en lätt process, särskilt för Jonna då, som kommer att konka runt i 8-9 månader nu med ett till barn då. Men om hon fixade Luna Bell, då kommer hon garanterat fixa den här ungen med. Och Jocke, han kommer också finnas där, vad som än händer, han kommer att finnas där. Och Luna Bell såklart, ett lillesyskon är på gång. Så Luna Bell, hoppas också hon är lika förväntansfull som både Jocke och Jonna är, och ja, att Luna Bell också är förväntansfull att få se ett lillsyskon komma. Det är så roligt. Det är det verkligen. Det värmer jättemycket i själen. Det gör det. Och med det sagt så vill jag verkligen säga att det var den här videon. Och nu vet ni. Alltså just det här kan man säga är mitt svar för min video om Jocke och Jonas graviditetsbesked. Deras glädje
nyhet. Så, och jag vill tacka jättemycket för den respons jag fick på det videoklippet. Det betyder jättemycket. Jag kan droppa det här nere i beskrivningen också. Det kan jag göra så att ni kan gå in på den om ni inte redan har sett det i videoklippet. Så det är bara att liksom gå in i länken här nere i beskrivningen. Så jag tackar just dig att du ville kolla på den här videon. Värmer så mycket i hjärtat. Så med det sagt och gjort det så får du absolut kolla på den här spellistan som är här. Eller så kan du också kolla på det här videoklippet. Så får du ha det jättebra så länge under de här tuffa karantänstiderna. Så ses vi i nästa video.